Kära vänner, då var det dags igen för ett nytt föredrag på SULT. SULT betyder United Lodge of Theosophists. Och dagen till ära så har vi på föredragningslistan ärkeängla Finston. Idag den 10 december så vet ni ju att det är Nobeldagen och jag själv har tittat på utdelningen av Nobels fredspris. Då jag lyssnade på Malala och Kailash föredrag. Och Kailash vet ju alla att han är en indier och jobbar för barns rätt att inte jobba. Och han alltså har gjort väldigt mycket för barn. Och det var fantastiskt att höra alltså en från Österlandet föra ut sin livsfilosofi och berätta om sitt arbete och i sin personlighet var så nedtonad och tycka att han egentligen inte har gjort så mycket. När jag satt och lyssnade på honom och på Malala så tänkte jag faktiskt att här har vi riktiga teosofer, för de verkligen jobbar för mänskligheten. Och det var, gå gärna in och titta på vad heter det, på SVT Play. Det är ju värt att lyssna på deras föredrag. Jag tänker också berätta lite grann om våra andra aktiviteter. Vi har studiegrupper. Vi startar klockan 17:30 då vi studerar den hemliga läran av Helena Blavatsky. Och vi håller på att titta på världsutvecklingen. Den hemliga läran är ryggraden i teosofins filosofi. Sedan 17:45 till 19:00 så studerar vi vad det är teosofer. Då vi verkligen går in och studerar Helena Blavatskys text om vilka är teosoferna. Och då säger hon att man behöver faktiskt ingen religion eller någon särskild religion, utan alla är välkomna att studera teosofi. Och det är jätteintressant text, så ni är alla jättevälkomna att delta i våra studiegrupper. Sedan så har vi på måndagar varannan vecka, och nästa gång är måndagen den 15 mellan 19 och 21 så har vi våra två studiegrupper. Vi studerar Bhagavad Gita mellan 19 och 20 och Tystnadens röst mellan 20 och 21. Sen har vi en annan aktivitet lördagen den 27 december då vi har vår Arkana filmklubb. Startar klockan 16 och det handlar om yogis från Tibet. Och till denna så tar vi ett inträde på 50 kronor och vi serverar också kaffe och kaka. Alla andra aktiviteter inom ULT är däremot gratis. När det gäller ULT så försöker man inom ULT att eftersträva den teosofiska rörelsens syfte utan att vara uppbundna vid någon så mycket organisation eller andra formaliteter och faktorer som distraherar. Och denna idé kom med Robert Crosby, för han fick i teosofiska samfundet bevittna efter att Helena Blavatsky och William Kwaniach hade gått bort enorma schismer, slitningar, maktstrider. Och 1909 så startade han ULT. Han hade en väldigt, väldigt enkel programförklaring.
Och han ville återställa alla de teosofiska källskrifterna tillbaka. För den hade helt försvunnit från allmänheten. Och han, kan man också säga att han initierade ett program för hur man skulle studera. Och faktum är att programförklaringen, som vi kallar deklarationen, och sättet att studera har hållit ännu in i våra dagar. Och det finns ju faktiskt en grundidé att i varje människa så finns det en latent förmåga till självkännedom, till tillit. Och att man kan faktiskt hitta svaren på alla frågorna inom sig själv. Och när man studerar de teosofiska fröidéerna så kommer man att väcka upp detta inom sig. Och när vi studerar i grupp så är det ju mycket, mycket lättare att komma samman och så att säga utveckla sina kunskaper tillsammans. Det går mycket snabbare om man skulle studera dem själva. Och sen är det ju så att man också vill att var och en ska bli självständigt tänkande varelse. Samtidigt som man utveckla sin egen starka inre kärna så utvecklar man också sina kunskaper tillsammans med liktänkande individer. Och detta leder ju faktiskt framåt, kan man ju säga, till att bli en starkare människa, tryggare människa inom sig själv. Och också våga, kanske precis som Kailash och Malala, faktiskt stå för sina idéer och föra fram dem och faktiskt inspirera en hel värld. Varje gång vi har föredrag så brukar vi faktiskt läsa deklarationen, och vi kommer snart att läsa deklarationen och sedan så startar föredraget Änglar finns då. Varsågod. United Lodge of Theosophists deklaration. Inriktningen för denna lodge är att självständigt och hängivet tjäna teosofins sak utan att vara bunden vid någon teosofisk organisation. Den är lojal mot den teosofiska rörelsens stora grunder, men befattar sig inte med tvistefrågor eller olikheter i personliga åsikter. Det arbete den har att utföra och det mål den har i sikte är allt för upphöjda och krävande för att den ska hinna med eller önska engagera sig i underordnade frågor. Detta arbete och detta mål är att sprida de grundläggande principerna i teosofins filosofi och att praktiskt tillämpa den genom ett fullkomligare förverkligande av självet, en djupare övertygelse om universellt broderskap. Den anser att den orubbliga grundvalen för att ena teosofen, var helst de befinner sig och hur deras villkor än ser ut, är likhet i mål, syfte och lära, och har därför varken konstitution, stadgar eller styrelse. Och denna grundval utgör det enda bandet mellan dess associerade medlemmar. Den strävar efter att sprida denna idé bland teosofer för att befrämja enigheten. Det betraktas som teosofer alla dem som genom som ägnar sig åt att verkligen tjäna mänskligheten utan hänsyn till tro, ras, tro, kön, ställning eller organisationstillhörighet. Och den välkomnar till sin sammanslutning alla dem som bekänner sig till dess angivna syften och som genom studier och på annat sätt önskar bereda sig för att bättre kunna hjälpa och lära andra. Den sanna teosofen tillhör ingen kult eller sekt, men tillhör likväl dem alla. Jag kommer att flika in nu här före föredraget. Jag glömde ju att annonsera. Om ni är intresserade av föredraget så finns det en alldeles utmärkt text som behandlar föredraget i den teosofiska rörelsen nummer 61
Det är den som har en sjustjärna utan på. Artikeln handlar om vår stjärna, fader eller Dhyani Buddha. Och det är ett utdrag från den hemliga läran utav Helena Blavatsky och mästarna. Så varsågod för oss. Okej, nu ska vi se att vi kommer igång här. Äglar, finns de? Nej, jag såg en igår. Jag såg en idag också på TV. Så de finns. Det är bara frågan om man ser dem. Man har ju förväntan att en ängel ska se ut på ett särskilt sätt. Eller hur? Vingar och liknande. Som den är porträtterad i den kristna mytologin. Som om man hade vingar. Som en fågel. Det har fåglarna. Inte vi. Tyvärr. Ibland hade man behövt ett par. Speciellt när det regnar. När det gäller teosofin så är det ju så i den hemliga läran och i den teosofiska undervisningen att det är ett språk som Helena Blavatsky och mästarna under Himalayas överhuvud Mahashoran har utvecklat under många, många år. Det här det visar de här symbolerna. De är 18 miljoner år gamla. Det är inte illa att vi kan idag titta på en symbol som man tittar på för 18 miljoner år sedan. De kommer från ett språk som kallas för sensa. Sensa-språket är ett språk för invigda. Det är inte bara ett språk som man pratar så som vi gör. Utan det är också symboler, färger och ljud. Och det har en rytm. Tyvärr så kan vi inte förmedla detta här för Blavatsky. Hon har inte förmedlat detta till oss. Hon har däremot förmedlat vissa stycken, vissa utdrag. Änglar kommunicerar på det här viset, till exempel. De är klara och tydliga, deras symboler. Om en ängel skulle inkarnera på jorden idag, så kan man ju inte uttrycka sig på det här viset. Det går ju inte. Ingen skulle ju fatta någonting. Så hur uttrycker man sig då? Ja, man uttrycker sig precis som vi. Om man pratar det språket i det land man bor i. Det var inte så länge sedan som jag såg på TV i morse hur en liten, liten kvinna, hon är 1,50 hög. Det är en förklädd ängel. Hon uttryckte sig på ett sätt som man inte gör när man är så ung och så liten och kommer från ett land där man inte förstår någonting. Hon visste vad hon sa. Hon visste vad hon gjorde. Och hon stod upp för en hel värld. Ganska fantastiskt. Så finns änglar, det är klart de finns, men de är förklädda. Det handlar inte om hur man ser ut. Det handlar om vad man gör och vad man säger. I vilken situation man har hamnat i. Och hur man använder sina förmågor och sina talanger i livet. Det kan vi också göra. Vi kan också göra saker och ting som förändrar andra människors liv. Vi behöver inte imitera Malala eller någon annan. Vi kan bara imitera oss själva. Vi kan alla hjälpa till att förändra världen. På ett eller annat sätt. Vi har under 45 års tid försökt sprida teosofi. På olika sätt.
Just nu befinner vi oss i en källarlokal i Malmö. Kanske det allra bästa stället. Men det är vad vi har lyckats skapa fram till idag. Vi kanske inte så många här just ikväll. Men det är ganska många som lyssnar på oss på nätet. Det är många som följer oss över hela världen på internet. Så tack vare att vi lever i Vätumannens tidsålder. I luftens tidsålder. Där kommunikationen har växt. Där vi har möjlighet att kommunicera med varandra. Där vi finner oss. Jag kan skicka ett sms eller ett e-mail. Jag kan skriva det en gång. Men hur många som helst kan läsa det samtidigt. Det är en änglaförmåga. Som vi har fått. En teknik. Som vi har fått. Som vi har förtjänat. Som vår karma gör oss möjlighet att vi kan använda. Men på vilket sätt använder vi den? Sitter och hänger på Facebook kanske. Himla fint. Men man kan också använda det till annat. Man kan också använda Facebook till sprida teosofi om man så vill. Eller så kan man öppna en egen sajt. Ett eget forum. Det är många som har gjort. Det diskuteras väldigt mycket. Teosofi till exempel på Esoteriskt Forum, som är en sajt som är väldigt populär i Sverige. Är vi med där? Nej. Har någon anmält sig där? Ja, en har gjort det. Är det någon som tar del i debatten? Nej. Vad gör vi? Jo, vi håller till här i källaren. Om teosofin ska växa så måste vi göra extraordinära ansatser. Om vi inte bara själva ska nöja oss med våra egna små böcker och vår egen lilla meditationsgrupp. Utan vi ska tänka i större banor. Om vi tycker det är lönt. Eller vi nöjer oss med att ha det bra själv. Det är ju en fråga man måste ställa sig. Kan man bli änglalik? Kan man använda sin kapacitet? Kan man sprida sina vingar? Kan man flyga högre? Det är klart man kan. Vem sätter gränsen? Ingen ärkeängel gör det. Vad vill en ärkeängel tro? Vad är en ärkeängel? Ni som tror på änglar. Vi kan säga Dhyani Buddha istället. Det är nästan bättre. Vad tror vi på Dhyani Buddha? Tror ni att de kan göra någon nytta för oss? Vi säger inom teosofin att man kan sortera under en stråle, under en hierarki. Alla gör det här som sitter här ikväll. Det finns 7 strålar. 7 hierarkier i kosmos. 4 har hittills framträtt. Vi befinner oss idag i den fjärde runden. Så 4 ärkeänglar har framträtt. Aktivt och satt sin prägel på vår planet och på oss människor. 3 kvar som är fördolda finns också. De finns inom oss. Alla 7 finns inom oss alla. Fördolda i 7-talet. 7 chakras och så vidare. Vi har detta inom oss allihopa. Men på vilket sätt använder vi det? Har vi överhuvudtaget funderat på att arbeta med de här 7 strålarna? När vi mediterar, när vi tänder ett ljus. Vad gör vi? Hur kreativa är vi egentligen, kan man fråga sig. Hur mycket följer vi Helena Blavatsky och mästarnas undervisning överhuvudtaget? Har vi någon susning om vad de har skrivit i sina Mahatma-brev? Har någon läst Mahatma-breven som sitter här? Eller har ni bara läst Gyatso Blavatsky? Eller har ni ens läst dem? Kan man fråga sig. Hur intresserad är man? Hur djupt har man gått på det här systemet, den här undervisningen? Hur mycket har man tagit till sig under alla dessa år man har varit med? Vad har man lärt sig? Vet man att en ärkeängel finns? Vet man vad ärkeängel heter? Vad heter ängeln som viskade i undervisningen i Mohammeds öra? Är det någon som vet det? Gabriel. Wow.
Har vi en som har läst på? Det är ju så att vi måste ju förstå att det finns en anledning till allt det som sägs. Allt som skrivs ner. Vem är det som döpte Jesus? Menar du vatten eller eld? Ja, det är bara en som har döpt Jesus. Johannes döparen, han döper i vatten. Han dränkte folk. Men Jesus, han gjorde något annat. Han döper i eld. Det är en skillnad. Det är en helt annan kvalitet. Det är skillnad på eld och vatten. Det är samma egentligen, det stora hela. Men elden är ett högre element. Elden är stark. Det är också en symbol för etern. Som är den samlade enheten för alla elementen, alla sju. Det här är kopplingar som man måste göra när man studerar det här med änglar. Här har jag ritat upp sju änglar som ni ser. De alla befinner sig inom det vita ljuset. Det ser ni också, eller hur? Eller gör ni inte? Eller hur? Bra. Kan ni se vad det är för färg på den triangeln där nere? Kan man fråga sig? Jag tycker den ska vara vänd neråt. Jag frågar inte vilket håll den ska vara vänd på. Jag frågar vad den var för annat. Jag tyckte du sa om du kan se något fel på den. Jaha. Nej, jag ritar inte något fel. Jaha, okej. Okay. Så gillar jag inte. En sådan färg. Mm-hmm. Det är vitt. Ja. Du vill ha den som vit? Det är vit som liksom, min del. Ja, det är inte helt fel. Det är ju faktiskt så att de här sjustrålarna bryts ju genom det vita prismat. Det är alldeles riktigt. Det blir sjustrålar. Det är precis vad det blir. Och det är ju det som är saken här. Att om ni har sett Pink Floyds skivomslag, eller någon som har gjort det. Det är en triangel, ett streck och så sju färger. Det är precis det handlar om. Det är samma sak med oss. Vi i vår högre dimensioner bryts. Vi är det vita ljuset. Vi bryts i det här. Det är ju samma sak såklart. Det är ju helheten. Som räknas. Det är också det vita ljuset. Cirkla. Det är samma sak som om vi ritar det här. Det är en triangel. Eller hur? Det är en abstrakt triangel. Ska man kunna göra så här? Eller så ritar man den så här. Men då är det en manifesterad triangel. Eller så går man riktigt hårt åt det hela. Man ritar in på det hållet. Det är teckning för eld och vatten. Det vet ju ni som studerar astrologi. Sen kan man ju lägga ihop de där två om man vill. Då har vi det här tecknet. Sjutalet. Det är samma som det. Det är också sjutalet. Här kan vi göra sjutalet på ett annat sätt. Detta är alla symboler för änglaenergin. Och det gäller ju att förstå, vad är en ängel för någonting? Det är inte en person som ikläder sig vingar, vita, svarta eller grå eller någon annan färg. Utan det handlar om, menar vi, det handlar om medvetande. Änglarna representerar ett slags medvetande. Det är det som är det intressanta. Varje individ som kan manifestera den här energin på en viss nivå, som Gert säger i många av sina skrifter, speciellt i sin bok eller i sitt verk, Det som hjälper mig, där han pratar om hur man ska meditera.
Han menar till exempel, gå aldrig nedanför strupchakrat. Aldrig. Det skriver han i ett av sina brev. Och varför tror ni han säger det? Det säger han för det är fara att göra detta i vår tidsålder. För har man inte saker och ting under kontroll, då ska man inte meditera på den underdelen av vårt väsen. Utan man ska hålla sig till triangeln. Det högre jaget. Eller de övre kärkassen. Det är klassisk teosofisk undervisning. Jätteviktigt att fatta. För om man mediterar och man fokuserar på andra delar av sitt system, vilket lades ut i varje hinduiskt, japanskt eller kinesiskt system, att man ska meditera på sina sju chakras. Om man följer det systemet, då kan man vara ganska på det klara med att man hamnar fel. Finns en anledning varför teosofin och kabbalismen, det är de enda två i modern tid som överhuvudtaget har närmat sig den okulta vägen. Okult meditation. Och det är det vi sysslar med inom LLT. Att meditera på omljudet. A-U-M. A-U-M. Triangeln står för omljudet. Nu finns det ett litet och stort omljud också. Men man kan ju börja med ett av dem. När vi mediterar, när vi vill kontakta vår stråle, när vi vill kontakta de högre energierna, vilket vi såklart vill, för det är det allting går ut på så småningom, att bli sin egen, att bli sig själv, att komma i kontakt med sin hierarki. Det kan man bara göra om man möter sin egen Dhyani Buddha, sin egen inre mästare, sin eget högre jag. Vem är då högre jaget? Det är vi. Vi är det högre jaget. Hur kan vi vara det högre jaget, kan man fråga sig. Jo, vi är så kallade enligt den teosofiska undervisningen. Luna Petris, som har kommit till sin Manasaputra stadium. Mycket konstiga ord. Men för att förstå dem måste man läsa den hemliga läran. Det är det de gör på, det är därför den är skriven. Man ska läsa den. Man ska inte säga att andra läsare den förklarar den för en. Men så här gör vi i fall här. Vi förklarar. Vi försöker i fall förklara det lilla vi begriper. Inte är det mycket, men något är det. Det är ju så, inom den teosofiska metafysiken, att vi kommer från månen. Medvetandemässigt kommer hela mänskligheten, alla planeterna, alltihopa som finns på den här planeten, jorden, är en avspegling av månens tidigare inkarnation. Men nu är det så att vi befinner oss i det fjärde stora kretsloppet. Det har gått fyra stora kretslopp här på jorden. Så det finns inte en siffra som räknar månen idag. Men när vi en gång kom på jorden, för länge sedan, och där så småningom människoriket utvecklade sig, vilket det gjorde för 18 miljoner år sedan i fysisk form, då är det plötsligt lite intressant. Vem är det som kommer det här medvetandet till oss? Vi kallar han för Sanat Kumara. Det är vårt arbetsnamn. En Kumara är alltså en själslig individ. Den högsta här på jorden. Nämligen är han kallar det för väktaren. Står som ett banyanträd.
Men någon som har sett träd någon gång så förstår ni vad jag menar. Har ni sett ett banyanträd någon gång? Ganska fantastiska träd. Finns i Indien. Enorma luftrötter. Alltså man blir helt chockad när man ser det. Man undrar vad det är frågan om. Detta är ljusväsen som vi då kallar för Sanat Kumara. Är ju den själsliga individen som har tänt våra ljus. Vi symboliserar det i judendomen med att man har sju ljus. De har sin sjustake, shakunan. Och den går varje människa fram till och tänder sitt ljus. Jag pratar om det i teosofin social. Symboliskt sett så är det förklarat på det viset. Det är klart att vi går aldrig fram till ett ljus och tänder vårt ljus. Men symboliskt sett, idémässigt, bildmässigt, visualiseringsmässigt, så behöver vi på vår stad där vi befinner oss, neandertalstadiet, att kunna förstå vad menar de stora mästarna? Vad menar mahatmarna från Himalaya med sin undervisning? Varför har de lärt ut den? Är det någon som är intresserad? Det är en handfull. Hur många följer den? En handfull till. Hur många är vi? Är det 7 miljarder idag eller? Eller är det bara 5? Först när vi fastar och väntar att komma hit. Det är många människor. Hur många har tagit till sig denna esoteriska undervisning av dem? Väldigt, väldigt få. Och av dem som har försökt ta sig till detta är det väldigt, väldigt få som har fattat vad det handlar om. Skulle man kunna säga det, de som börjar ta till sig denna undervisning är en sorts förtrott, eller? Det skulle man kunna säga om man vill. Välkommen till förtruppen. Vad är det du säger? Visst är det så? Alldeles riktigt. Vi kallar oss för en förtrupp, eller Robert Crosby som grundade UVT. Han menar att vi är en slags förtrupp. Vad nu det innebär? De kommer före. Men det måste vara de som är före oss, ja. Är de före förtruppen då, eller? Nej, de är redan. De är i truppen. De är i truppen. Eller hur? Så vi har truppen, så har vi förtruppen, så har vi resten. Gruppen alltså. Hur det än är, så är det alltid de som är före, det är alltid de som är efter. Få är före, jättemånga är någonstans mitt emellan. Och sen är det då en del eftersläntare. Så är det i alla sammanhang, så är det i skolan, och så är det på alla andra ställen. Så är det i livet. En del förstår politiken, andra gör det inte. En del förstår teosofin, andra gör det inte. Alla religioner som finns är ett uttryck av dessa sju strålar. Alla religioner, alla världslärare är någon som har på ett eller annat sätt förverkligat sitt högre jag. Just det. Att förverkliga det högre jaget, det är första steget. Vem är det som ligger här nere? Jo, det är lägre jaget. Symboliserat med en fyrkant. Boxen, som vi brukar säga. Som man befinner sig för det mesta. Det som begränsar en. Det som gör att man inte kommer fram. Det som analyserar. Det som säger, nej det går inte. Nej, jag vill inte. Det är lägre jaget. Som bara vill vara där man har varit innan. Vill inget nytt. Vill vi någonting, vågar vi någonting, då måste vi höja oss till det högre jaget. Det är inte alldeles lätt. Det vet ju alla som har försökt praktisera parametrarna. De sju kvaliteterna som är ett representant för varje hierarki. Dana, Kila, Shanti, det kan vi ju.
Det behöver vi inte dra en gång till. Det högre jaget är lösningen för alla. Att nå till sitt eget högre medvetande. Att förena sig själv med sitt högre medvetande. Det är vad änglarna har gjort. Vi har gjort en gång i tiden. Vi har också ingått i nirvana allihopa. Sen har vi åkt ut ur nirvana och här är vi nu. Hallå? Karmiskt. Eftersom filosofin där ute finns tre vägar när man når till det högre jaget. Nirmanakaya, Dharmakaya, Sambhogakaya. Tre möjligheter. Väljer man Dharmakaya, gå in i nirvana och ta semester, en lång vila, ja då åker man ut igen. Det är det vi har gjort. Så vi har åkt tillbaka eftersom andra grundsatsen i hemliga läran säger allting följer periodicitetens lag. Det som har en början har återigen ett slut. Så vi har liksom tagit full fart, kommit in i nirvana. Kommer ner hit så är vi här nere nu. Därför så kan vi detta. Vi har det inom oss. Men vi får liksom inte riktigt loss det. För vi har liksom tagit ett steg. För lite. Det är inget fel i din nirvana. Det är en del i övningen. Men vi som har varit med i den övningen och den patrullen, vi har ökt ut igen. De som valde nirmanakaya vägen som teosofin förespråkar, bodhisattva-vägen. De står på tröskeln till vattenmannens tidsålder, de står på tröskeln till nirvana. Men går inte in i nirvana. Varför? Därför man vill inte gå in för egen räkning förrän alla andra också kommer till den punkten. Man offrar sin egen själ för andras bästa. Det är det Jesus korsfästelse handlar om egentligen. Det är hela Jesuspaketet. Alltihopa handlar bara om detta mysterium. Fullständigt förvirrat i kristendomen. Ja. Är det möjligt, alltså deras väntan är inte den förgäves, är det möjligt att nå en tillstånd där alla kan ingå i nirvana? Alltså alla kan ju inte vara i tillstånd där alla ingår, utan var och en måste ju själv ta sig dit. Men det är inget fel att gå in i nirvana. Men teosofi menar av de val vi kan göra så är inte det det högsta valet. Men vi kommer ju tillbaka väntar, igen. De som väntar, de som väntar, de väntar inte. De väntar att ingå i nirvana, eller? Ja, nej. Ja, jag sa visserligen att man vill inte ingå i nirvana från alla andra har gjort det. Så, men de väntar inte utan de jobbar ju hela tiden för att hjälpa andra att komma dit. När alla kommer dit, vilket de aldrig gör. Alla kommer inte dit samtidigt, det finns inte en möjlighet. Men den större delen kan komma dit. Så frågan är väldigt intressant faktiskt. Och jag har inget svar på det. Vi kommer ändå åka ut tillbaka i alla kommer tillbaka, men det är en stor skillnad att söka semester på tidigt stadium än att vänta till alla andra så tar vi semester tillsammans. Okay. Du snor dig inte om semester för du har klarat dit, men du bryr dig inte om de andra för semester. Så det är lite altruistiskt att vänta på andra när vi väl ingår där inne i vardagen. Det är därför vi säger att vi ska bli altruister. Men alla åker ut ändå så småningom. Men det är en tidsskillnad och den tidsskillnaden är väldigt viktig, ja. Jag tänkte på det så, Jesus, han dog ju på korset, han var korsfäst i materien. Mm. Och sedan så, på tredje dagen uppstår han. Mm. Är det det som symboliseras med att han blev nirmanakaya? Nej, inte egentligen. Nej. Och de träffar ju honom efter det att han hade... Maria Magdalena ser honom. Mm. Det är den enda som ser honom. Okay. Maria Magdalena är en symbol. Det finns tre kvinnor i Jesu liv. Marta, Maria och Maria Magdalena. Alla de tre står förmanas i sina olika aspekter. Och Magdalena är den mest mystiska, den svarta. Madonna. I Polen har man fattat det fullständigt.
Där har man någonting man kallar för den svarta madonnan. Jag vet inte om ni känner till någonting om dig, men oerhört intressant. Varför är hon svart? Ja, hon har såklart inte borstat tänderna. Det är inte därför, utan det är ju så att det svarta symboliserar, precis som i teosofin, det mystiska, det okända, det ovetbara. Hon är bärare av den esoteriska traditionen. Antas Karana. Hur som helst. Om vi ska komma in i... Men vad symboliserar uppståndelsen då? Symboliserar... Vad symboliserar uppståndelsen? Uppståndelsen symboliserar ju att Jesus går upp i det högre jaget. Mm. Är det riktigt? Mm. Men han är ju redan det högre jaget, så han behöver inte uppstå i sitt eget. Det är bara det han visar på till sina vänner. Vi som har läst den översättning som finns på vår hemsida, som vi har översatt, som Blavatsky la ner sina sista dagar för att skriva ner. Ett verk som heter Pistis Sophia. Författat av en mystiker på 200-talet som heter Valentinus i Alexandria i Egypten. Ledaren av hela den gnostiska rörelsen i hela världen. Han var till och med på biskop i Rom. Och hade han blivit påve så hade katolicismen varit gnosticism. Och vår värld har sett helt annorlunda ut, det kan vi vara på det klara med. Men ödet och vår karmiska uppbyggnad var inte sådan att man var mogna i Rom och välja Valentinus, och han drog sig tillbaka till Alexandria igen. Och fortsatte med att inviga kvinnor och män på lika villkor. Vilket man inte var intresserad av i Rom, utan det blev ju ett manssamhälle så småningom. Den historien kan vi ju, så den behöver vi inte gå ner den vägen. Det högre jaget finns hela tiden uttryckt. Och i skriften Epistis Sophia finns hela förklaringen hur kristendomen, uppståndelsen och alltihopa hänger samman. Boken börjar med 11 år efter min korsfästelse. Lär jag er detta, mina vänner? Hur kan Jesus lära ut någonting 11 år efter han har blivit korsfäst? Om han inte fanns i sin nirmanakaya-kropp. Sin andliga kropp. Den kroppen som han visade sig för Maria Magdalena. Han hade stora följen efter sin död. 11 år efter sin död. Där han för sin inre grupp visade sig. Det kallas för teologi. När mästaren stiger ner från en högre dimension. Visar sig för sina lärjungar. I sin akashiska kropp. Alltså en andlig, man skulle kunna säga ängla kostym. I sin verkliga skepnad. I sin andliga form. I sin andliga gestalt. Och där undervisade han sina lärjungar. Det är den sanna teosofiska utvecklingen och förklaringen på Jesu liv och öden och äventyr. Men vi kommer att prata mycket mer om det nästa gång. För det är någonting på den linjen, tippar jag. Om vi har ett program någonstans här i närheten på vår lov. Så kanske vi kan se vad det är. Om någon har fått fram det. Eller har det liggande framme. Här kommer jag. Tack Alice. Den gnostiske Kristus heter den. Och vilket lämpligt. Där kommer vi prata mer om den verkliga Kristus. Och Jesus som levde 100 år före BC. Enligt teosofin. Men tillbaka till arkänglarna. Tillbaka till änglatanken. Det är ju så enligt teosofin. Att vi är alla, likt Lucifer, fallna änglar. Lucifer betraktas i kristendomen så som en mörk kraft. Men inte i teosofin. Man kallar sig i kristendomen för djävulanden.
Visst är han det. Men på andra ställen kallas för morgonstjärnan och aftonstjärnan. Och där var det liknande någonting mera. Aftonstjärnan och morgonstjärnan. Det spelar ju an på manas två sidor. Höger och lägre manas. Höger och lägre jaget. Rebellen. Lucifer. Han stiger ner på jorden. Han lämnar de högre sfärerna för att lära ut. Precis som Prometheus-myten i Grekland. Han stal elden från gudarna och delade ut den till människorna på jorden. Elden är inte elden. Elden är medvetandet. Som är lite stäcker med elden. Och elden är ju triangeln och allt det där. Det hänger ju klart ihop. Det speglar alltså människans medvetandetillstånd och förståelse av de kosmiska mysterierna. När Lucifer stiger ner på jorden så får vi vishet. För han lär ut kunskapen. Hur livet hänger samman. Det är klart, för prästerskapet och den förlängda armen, påven själv, är det här ju ganska jobbigt. För då behövs ju inte han. Om alla får klart för sig som gnosticismen lär ut att vi har Jesus Kristus inom oss. Självet finns ju inom oss. Och det står det för ett medvetande. Ja, det är det enda medvetande som finns. Allt annat är ju, vad ska man säga, redskap för självet. Det sanna, rena medvetandet. Det sanna, rena medvetandet uttrycker sig genom sex kosmiska energier. Det är de som representeras av de här fem trianglarna. Självet själv, det är ju den punkten. Men den punkten, om man tittar riktigt noga, det kan man inte där ni sitter, men jag kan. Och vad ser jag där? Jo, jag ser en triangel. Detta är jag, triangeln. För den punkten är en triangel. Och den triangeln är den. Eller den, om man vill ha det. Det är giva själv. Livskraften, energin som finns i universum. Vi kallar det ibland för de tre hypostaserna. Tillsammans bildar det tiotalet. Vilket är det kosmiska talet. Och det motsvarar korset. Som det gamla korset var. En som har uppnått denna förening, 7 plus 3 är 10. Han la man på ett kors, två bjälkar på marken. Så fick man lägga sig på det korset under 3 dagar. Då lämnade själen livet här på jorden. Kroppen är såklart kvar. Om man gjorde sin andliga resa och kom tillbaka. Och efter det så var man invigd. Detta skedde i Keopspyramiden, bland annat. Det var det den pyramiden var till för. Det står 15 sidor i hemliga läran om det, om man vill läsa det. Vad som händer där. Den är 72 000 år gamla, enligt hemliga läran. Keopspyramiden. Enligt en vanlig tänkesätt så kanske man ger den 7 000 är det bästa fall. Men inom teosofin så pratar vi om någonting som kallas för sideriska året. Som är en runda som går runt hela zodiaken. Det är 12 gånger 2160. 3 gånger nästan. För tittar man på den där zodiaken som finns hängd upp och ner. Nästan på i Louvre i Paris. Det är ett särskilt ställe där det är markerat att den har gått 3 runder. Eller var inne på den tredje rundan. När den byggdes. Om man vet om man ska läsa detta språk. Men Blavatsky var ju en invigd. En långkommen gnani. Från en långkommet system. Långt bortom jordens förmågor. Och förmågornas förståelse. Så hon visste ju såklart vad de här symbolerna handlade om. Hon behövde inte vara invigd i 33 graden av frimöreriet eller något annat tramset. Hon visste detta innan hon kom hit.
Och hon kunde dela med sig, för hon var den kapaciteten. Hon hade den statusen. Hon hade den uppgiften. Att lära ut detta för världens folk om de är intresserade. Tyvärr var väldigt få intresserade, så hon stängde dörren 9 år innan. Hon la av 1891. Hon kunde hålla på ända till 1900. Men hon valde stänga dörren, för alla som fanns runt omkring henne var misslyckade figurer. Fanns en eller två som klarade det hela. William Quandias är den ena. Och den andra, han försvann upp i Himalaya lite där med dag. Alla de andra var lovande försök. Men klarade inte de regler som Blavatsky satte upp. De klarade inte de prövningar som var och en skulle gå igenom. Tyvärr. Vi skulle inte heller klara det om vi hade levt då. Men vi sattes inte på prov. Vi andra och tredje och fjärde hans generationen teosofer. Efter Blavatsky. Hade vi levt när hon levde, vi skulle inte haft en chans. Förmodligen. För vi ska inte tro att de som levde på den tiden och som gjorde fel, att de människorna på något vis var sämre än vad vi var. Tvärtom. De hade tack vare sin karma kommit så nära solen själv eller Blavatsky att de gavs möjligheten att bli invängd i hennes inre krets. Men på grund av egna karmiska beteenden kom inte så långt. Men vi kan inte sitta här och döma dem. De gjorde vad de kunde, men det mesta blev ganska tusigt. På horisonten, på solens uppgång, kommer en man, en kanadensare, som var med i hela soppan. Han kallas för Robert Crosby. Vi kallar han för RC. Inte Röda Korset, men RC. Han räddar rörelsen, skulle man kunna säga. Genom att komma tillbaka till Blavatsky. Rörelsen eller movement, som det hette på den tiden i Amerika. Han insåg att det material, den kunskap som Blavatsky hade förmedlat till ISIS, han väl och The Secret Doctrine, var något enastående som aldrig hade förmedlats tidigare här på jorden. Hon syr samman alltihopa, alla religioner som existerar, alla esoteriska skolor, det gör hon redan i ISIS, han väl. I The Secret Doctrine lägger hon fram en helt ny världsbild som inte har funnits på jorden på 10,000 år. Det är vad hon har gjort. Och det är det vi bör vakna upp till. Det är det vi bör ta till oss. Det är det som är vår uppgift att sprida. På vilket sätt som helst. Det finns inga dåliga sätt. Det finns bara en mängd olika sätt. Så teosofin vill ju att vi alla på vårt eget sätt, vilket det än är, vad vi än är bra på, använder den förmågan till att promota, till att föra vidare, till att så ett litet frö någonstans i någon. Som kanske någon gång om 50 liv slår ut, eller dagen efter. Vet man inte, spelar ingen roll. Det är inte vår uppgift att kolla upp om någon har fattat någonting. Vår uppgift är att sprida ut och så. Det är det vi ska göra. Vara såningsmän. Eller kvinnor. Att försöka förmedla den teosofiska undervisningen så att den får fotfäste som en alternativ väg. Bland allt annat som finns. Tyvärr har 100 år gått åt. Det är olika människor som var med i teosofiska samfundet eller hoppade av, startade egen rörelse, tjablat med varandra i snart 100 år. Det börjar nu avta. Och kvarstår jag faktiskt UDT bland teosoferna. Men det finns ju fortfarande väldigt många grupperingar som har hämtat sin kraft ur teosofin. Men krediterar inte teosofin för vad den är värd. Utan man lever på lånta fjädrar. Men de där snart avslöjade dem också. Vi har ett enormt medium till vårt förfogande. Som heter internet.
Där var en kan sprida vad han eller hon tycker. Det kan vara smörja och det kan vara guld. Ingen kan kanske bedöma vad som är vad. Men så småningom kommer det utkristalliseras, tror jag. Vad som är äkta och vad som är falskt. För att kunna känna igen något falskt så måste man veta hur det äkta ser ut. Det är därför vi försöker lära ut vad är äkta teosofi. För genom att veta vad äkta teosofi är så kan vi se och förstå med egna ögon och öron och vår själ och vårt medvetande vad som är det falska. Om vi kan ta till oss att det Helena Blavatsky säger. Och det är därför vi trycker på Blavatsky. För vi vet att hon var utsänd som ambassadör av det vita broderskapet. Mästarna från Himalaya. Mahatmarna från Orienten. Det är de som är väktarna. Det är de som är bärarna. Det är de som är de förklädda änglarna. Det är de som har på olika sätt hållit den här lågan levande. Så att vi idag ska kunna ta en liten del av detta. Det är de som har gjort att vi idag kan studera teosofi. Det är de som har gjort att vi idag studerar teosofi. Att vi har teosofi på svenska. Hade det inte varit för dem så hade vi inte suttit här idag. Och vi hade inte haft möjlighet att uttrycka teosofi om inte de böcker hade skrivits som talar om vad teosofi är. Vi hade inte blivit inspirerade av det. De hade inte berört oss om det inte hade funnits. Men nu, kära vänner, tack vare att det finns så blir vi åtminstone något berörda. På något sätt så är det faktiskt så att en hel del av oss har tagit till sig teosofin. Eller börjat ta till sig bitar av teosofin och försöker bekräfta i sina egna liv. Är det bärande? Är det riktigt? Står det sig gentemot allt annat som är sagt? Är det för att vara en själv undersöka? Det kvittar ju hur många som säger att det är rätt. Om man inte själv i sitt hjärta känner att det är riktigt. Det är ingenting som kan ändras av någon annan. Det är bara en själ som kan ta till sig det. Men genom att jämföra. Det finns många som har varit inne i många rörelser. Och lämnat dem. Och till slut hamnat i teosofins domäner. Och sagt. Men varför kom jag inte hit innan? Tänk så många år jag har förlorat. Man har inte förlorat någonting. Vägen var sådan för den personen att den skulle pröva många olika saker tills man kom till det som idag är teosofi. Och teosofi är ju bara ett namn. Teosofi blev det ju först om jag omsätter den läran i mitt eget privata liv enligt de riktlinjer som teosofin har lagt fram. Och ingen kommer att gå och mäta tempen eller fråga hur man lever. Det sköter karmalagen. Den ger oss de vägledningar, de besluten vi behöver. Det förstår vi själva så småningom. Varför det ligger till på ett visst vis. Karmalagen är den yttersta lagen i naturen. Vi behöver inget annat. Vi gör vad vi gör. Vi har en förståelse för vad vi gör. Karma sköter resten. Så väl med den saken. Änglar finns de? Ja, det finns de. Tack så mycket. Tack så mycket.